Oh, fuck.
Oscar.
Thank you.
Jag vill ha
Hasta luego. Ele é meu fofá, verdade. Jag sover, jag har ingen
Yeah.
Jag var inte och hämta fromma. Ja. Nej. Han bäter sönder så för. Nej, han bäter inte. Han bäter inte. Come back!
Basta camisetta nero. Okay, I'm gonna take you to the video. Go to the info. Okay, I'm gonna take you to the video.
Thank you.
bra in i skuffen som är... Nej, fan jag hittar en skuffen. Jag Jag vet hur du menar en annan som Malmö. Nej, jag bara skojar. Jag sa du. Jag vill se!
Vi tackar Malmö och Haninge för välspelad match. Dagens lotteri har vi dragit vinnarna och det är nummer 3. Enkel 3, 92, 92, 187, 187. Priserna finns i kaféet. Tack för idag.